Men jag vill få dig att förstå att vi som troende, vi som Guds folk, vi som söner och döttrar, vi ska leva av uppenbarelse. Vi ska leva utifrån det vi ser vår himmelske fader göra. Och det här är livet som Jesus levde. Det här är det livet som Jesus visade oss att vi kan leva. Jag brukar säga så här. Att följa Jesus, det är att göra vad Jesus gjorde. Och det inkluderar att ha nära, intim relation med vår himmelske fader. Som nu är din himmelske fader. Du förstår, att göra vad Jesus gjorde inkluderar att ha nära, intim relation med fadern. Nu kan du ha relation med fadern. Och det var det som var Jesu liv också. Han stod i direkt relation med sin himmelske fader som människosonen, som Guds son och människosonen, så stod han i relation med sin himmelske fader och så såg han vad fadern såg och så gjorde han det som han såg sin himmelske fader. Så såg han vad fadern gjorde och så gjorde han det som han såg fadern gjorde. Han levde i full lydnad till sin himmelske fader. Han sa, jag kan inte göra någonting av mig själv utan bara det jag ser min himmelske fader göra. Och det är det här vi ska titta på just.